Fy med det. Og det blir dypsen. Rypsen er hålet der. Dere fyller det med vax. Mm. Da har dere lagt eggen. Fyllvax. Ok. Det blir aktivitet här utanför, jag blir lite oroad. Ja, det öppnades här. Det är väldigt lugnt. Det är inte som biodlar och har... Nej, just det. Jag ser om lika många på denna sidan. Oj, det ser kul att det kan vara ännu mer. Är det lika mycket eller vad? Det är väldigt många inomhus nu. Ja, just det. Det kanske inte är fett, inte så mycket som blommar ännu. Så de på och bygger upp där inne då. Ja, just det. Mm-hmm.